Ser du för- eller nackdelar med att spela en match så tätt in på när man förlorat som vi gjorde senast? Det är väldigt mycket fördelar tycker jag. Vi är såklart besvikna efter matchen senast. Det var en speciell match på olika sätt. Någon gång så blir det en sån här match när man allting går emot, och det gjorde det denna matchen. Vi är ödmjuka över saker som vi kunde gjort mycket bättre, men samtidigt var det en väldigt speciell match. Så att det har vi lagt åt sidan nu, vi får lära oss från det och sen går vi vidare. Och då känns det bara bra att ha en ny match direkt nära in på här. Vi har vältränade spelare och det är inga problem för oss att spela onsdag igen. Det är skönt att kunna revanschera oss relativt snabbt här, så det känns ganska bra. Vad säger du om motståndarna som vi ställs mot imorgon? Nej, men det är ett lag som har överraskat såklart. Norrby var tippad i botten och nu varit med i toppen här under längre tid i serien. Starka fysiskt, defensivt välorganiserade, ganska fysiskt lag. En hel del aggressiva, tuffa spelare. Så att det kommer vara väldigt viktigt att vi går upp där och tar fighten fullt ut. Det kommer vara en av de avgörande delarna i spelet. I skytteliga topp hittar vi Dejan Vukojevic. Hur ska vi stoppa honom? Nej, han är en skicklig spelare. Individuellt, teknisk, kvick, fysiskt stark, aggressiv, bra avslutare. Så att det gäller att vi ligger nära och inte öppnar upp för mycket avslutningslägen för honom. Så att, samtidigt så spelar vi kollektivt försvarsspel och vi jobbar tillsammans och har liksom inte någon enskild spelare som har hand om någon enskild spelare i alla laget, utan vi jobbar med ett zonförsvar, positionsförsvar, så att men vi har bara en bra idé på det, så hoppas att det ska lösa sig bra. Och jämsides med honom i skytteligatoppen ligger vår kapten Anthony van den Hurk som är avstängd i matchen imorgon. Hur ersätter man sin skyttekung och lagkapten? Ja, det finns ju lite olika varianter på det, och det är klart att vi har flera olika alternativa lösningar på det beroende på vad vi då väljer för val. Och vi har Karjalainen som är naturlig forwardsersättare självklart där. Vi har Viktor Lundberg som skulle kunna ha varit ett bra alternativ. Nu blir han avstängd dessvärre. Och vi har en del andra lösningar också, så att det finns många bra alternativ. Så jag hoppas att vi träffar rätt på det. Å andra sidan är Charlie Weberg tillbaka. Efter avstängning, hur mycket påverkar det i kanske framförallt uppspelsfasen? Det som är bra där, ska jag säga, Kasper har gjort det väldigt, väldigt bra, och vi får se om han får spela vidare eller om vi låter Ravi och Charlie spela imorgon, det får vi se. Men med Charlie så får vi ju en väldigt bra vänsterfot som vi har haft stor nytta av under hela säsongen i uppspelsfasen, så är det ju såklart bra. Så att det är bra att vi har flera alternativ, och vi kommer behöva alla de valen här framöver. Avslutningsvis, det var en ganska lättsam träning idag med många skratt. Varför väljer ni att lägga träningen på det sättet? Därför att det då är energi och glädje och att komma in the right mood inför matchen imorgon är den viktigaste delen. När man spelar matcher så pass tätt så är det viktigt att ha pigga ben, och då är det viktigt att göra det som ger spelarna pigga ben och pigga hjärnor inför morgondagen. Och då går det inte att driva dem för hårt i massa taktiska saker och träna för hårt, utan pigga ben och fräscha hjärnor imorgon. Det är det som var det viktigaste med dagens träning. Och glädje.